Den här fantastiska silverglittrande kreationen är en riktig kungaklänning. Den beställdes av Karin Ekelund Sachs som var skådespelare och gift med Ragnar Sachs som var vd på NK. Så hon var även kallad NKs första dam och var en självklar stamkund på NKs franska. Hon beställde klänningen till en kungamiddag 1965. Det här är ju en axelbandslös kreation med en fantastisk drapering över ena axeln. Och den är ju tillverkad av ett väldigt speciellt tyg. Vet du vad det kan vara för någonting? Ja, verkligen. Det är en chiffong i botten och sen så är det guld eller silverlamé kan man väl säga som ligger på ytan. Tyget går ifrån mörkt blått i ena sidan till lite ljusare blått för att avslutas i vitt. Den här klänningen har ju också en väldigt fin etikett, vet jag. Och ett bra sätt att datera de här plaggen, det är just att leta efter en etikett. Och de sitter inte alltid där vi förväntar oss att de ska sitta idag. Så man får leta lite grann. Och i den här klänningen har vi hittat etiketten i fodret på kjolen. Men det som är lite extra roligt med de här etiketterna i plaggen från NKs franska damskrädderi är att det faktiskt finns ytterligare en etikett gömd under den här som en liten härlig skattgömma. Om man vänder lite försiktigt så hittar man en handskriven etikett och på den står kundens namn, i det här fallet då fru Karin Sachs. Och så står det datum när den levererades. 10/5/1965. Det finns också en liten signatur på etiketten. Och här på den här etiketten står det HN. Det står för Ann-Marie Helin. Det var proverskan i ateljén som synade av plagget och såg till så att det inte var kvar, satt kvar några nålar eller hade blivit några fläckar eller så. Så när det var avsynat och klart så signerade hon det. Och plagget packades in i en NK-kartong och levererades hem till kunden.